Men de ser... Ja, dels har vi förändrat oss. Dels har också själva musikscenen förändrat sig så pass mycket. Och vi har väl förändrats med den. Alltså den typ av partyjazz som var i början på 90, eller halva 90-talet. Så där. Så den har ju på något sätt lite grann... inte försvunnit ska jag väl säga, men den har väl ätits upp i reklamfilmer och i filmmusik och annat, någon typ av det som du pratar om, nostalgigrejer, så att man, så att det känns som inte lika hippt längre. Och så vi har ju som varit och grävt i andra lådor och sett vad vi hittade där, och så det är väl musikaliskt då, så på något sätt som att vi har förändrat spela musik som har varit, och men livemässigt så kör vi som det mesta från 92. Alltså vi blandar ju rätt friskt därifrån. Sådär. Men det är just det där, när man skriver så har vi väl förändrat oss. Där. Just livemässigt så är det ju en stor skillnad. Man jämför första plattan, då fick halva konserten fick man ju spela covermusik, för man hade bara en skiva. Nu har vi 100 låtar själva att välja, va? Det är rätt maxat faktiskt. Mm, det är kul. Är det fortfarande lika kul? Jag spelar alltid lika roligt. Det är på något sätt, man förväntar sig att på något sätt, nu ska man få gå in i någon slags vägg. Men det gör man aldrig, utan det är bara att ta en mellanöl och ett skott och så går jag upp på scen. Och det är lika roligt varje gång. Tillräckligt om ditt liv. Jag håller på och lär mig. Och ibland så tar... Faktum är att det finns tusentals grymma minnen. Alltså. Men det är väl ändå så att några grejer sticker ut. Så där. Bland annat 99, 10 år sedan, så spelade vi på, när det fanns ju det här som heter Vattenfestivalen i Stockholm, som var en stor jäkla festival. Där spelade vi på Riddarholmen det året, och det sticker ut lite grann tycker jag. Det var 30 000 galna skrikande människor där. Det var kul. Blur spelade där 2 dagar innan, och jag var på det giget. Jag åkte med Blur båten över till Riddarholmen. Och så satt man och såg, och så hela den här känslan av att 2 dagar innan det här ska jag stå om 2 dagar. Och det var, ja, jag håller med om att det var faktiskt ett fantastiskt maxat gig.